Mit ønske for fremtiden, det er, at folk de snakker med hinanden i busserne. At vi bliver mere glade og lykkelige, og at, ja, at vi i det hele taget bare får snakket lidt mere med hinanden. Det er mit håb og mit ønske. Tak. Zielonej trawy, szczęścia, kogoś zawsze przy sobie, kogoś bliskiego, kogoś dobrego, komuś, komu byś mogła podać rękę i komuś ty byś mógł również podać rękę. Tego, żebyś zawsze był szczęśliwy. Jag vill att skolan skulle bli lite bättre. Det är för mycket bråk och våld på skolorna. Och sen vill jag att fiskedragen ska bli bättre. Det blir så, ibland är det så dåliga. Man får mest bottennapp. Sen skulle jag vilja ha mer, att man får mer lön på skolorna. En mycket annorlunda historia. Allsvenskan i direktsändning. Något att njuta av i sommar. I rymden. Saknas ett skepp. Event horizon, do you read? Jesus. Very impressive ship, Doctor. We are crossing the umbilicus, making our approach to the event horizon. Scanning for life reading. What the hell is this place, Dr. Weir? That's the core of gravity drive. The heart of the ship. Besättningen har inte tränats för alla eventualiteter. What's in the core? Forever. It shows you things. Horrible things. Oändlig rymd. Oändlig fasa i Event Horizon i juni på Kanal Plus. Hell is only a word. The reality is much, much worse. Denna film är inte lämplig för barn och ungdom.